Okay, Louis. Do this. Okay. Oh, this is low. At the freeze the shit! Okay. But there's a bit schnitzel. Fríði, what the fuck, dude? Yeah, there's. Oh shit! Go, det kan jag San Andreas där. Ska små in. Wow! De mäller runt med sankrum. Oh god! Oh shit! Musen begynte jag mälla runt. Ja, hur spelar du runt den där? Spelar du med direkt mus eller vad? Vad ja, det var inte gott. Får finna bättre pil. Ja, jag ska inte leva i musen här. Jag ska bara stretcha ut. Ja! Gotcha! Kan jag tänka? Jag tänk. Och hur kan det här bilder? Let's do it. Oh fuck. Come on. What the hell? What the hell? Louis. Time is on your side. Största bilen. Nej! Glitcha, yes! Okej, jag vet bara, inte för att börja så glitchas det ordentligt. Across the floor. And get to the clinic. Let's do this. Oh yeah! Så nice, nu kommer vi en natter. Style. Holy shit! Now let's rock. We bear så fucked up right now. Åh, look up there. Wow! Felt like extreme. Okay, we can do this. Jag shook nitro. What the hell? Wow, we got a shot. Yeah. Oh, oops. Glitch hour. Big Ah. time. Du kör inte! Kan vi då break? Bra inte där. Ja, Ja. fann du kopp där? Ja. Ska jag få? Ja, jag följde gå DJ:n då. Okej, jag får efter den. Ja. Okej, jag ska bara mer nu. Ja. Okej, jag får försöka till kapten nu. Åh, kom on. My god! Åh, jag väntar bara vi så sa jag till dig. Ja, bite sen där. Hey man. Kom på bilen till mig. Nej, se att det blir. Okej. Fine. Fuck you! Stay still, man. Carrier X-rating. Här. Åh, sa jag. Motherfucker! Ge mig attention. Get down. Vad helt slå med vatten, kan du? Cashier? Let me cashier. I don't know. Get me up. Come here. Get back here! Här då? Oh shit! Motherfucker! Sucker! Jag är med runt, cashier. Free it! It was jag G, what the crap? Jag öppnar hörna för det där.
Shit me gun! Du snakka! Du snakka! Ja, men... Tjena du. Freedom to be Look at scared you. of things that normal people don't have to worry about. When it comes to people trying to get Hey, come on! talking, I turn to outside help. Your home will be surrounded by only the best security equipment. Razor wire, Snitch me in. landmines, night vision, Drive. and motion sensors. And if a stranger or unwanted relative should make it inside, all of your doors will be wired. Gå bara slängt ut det som du kan, alltså... Gå till vägen och så finner jag det ganska... Vests, and then you Alright. can attend public school, stun guns, and myths. When you're successful, nobody wants to be bothered. I'll slaughter anyone who even thinks of harming my family. Here, with do the it, Intruder here. Extermination Service. They should reform. Call Nice! today for your free home demonstration. The world is a dangerous place. For you, it doesn't have to be. Nej, det är inte. Det är klart som vill. Du, vänta. Freddy, come over here! No. Oh my god, modrak! Det är allt som är draft. Oh yeah? What the hell? Är Roy? Ha? Är Roy? Nej, Jo? inte draft att flickar nu. GTA jo? Är det bara nu? Flickor? Nej. Vad det växt någon? Jag kanske vänta. Well. Kom här, du tjuv. God, I love these guys. Det betyder att vi presta nu. Like me Nej. too, I'll have you know. Big Crystal Ship fans. Han hörs du. Yeah. Jag råkar ju för presta. That's a theme song for an entire career, and I should know. 1977. What a year. Here's some more dust in your face. Enjoy. Baseball. What? Baseball like that. No. Så är jag läkare. Hair on your chest. Ett fin dropping. Wow, wow! Kan du inte rakt? Det? Det är stora pela. Ja, det är skorstenaktigt. Ja. Ah, så lät det inte. Nice. Jo. Och ja. Nu kan de vänta ut. What are you doing? Det är inte någon där. Det är inte någon. We're black. We're black people. Kom igen, Levi. Du kan flicka. Nej, jag ska spela Game Boy. Ah, okej. Move it, black ass. Wow. Yeah! Yeah! That sounded kind of shook your sight. Spit in det. Yeah! We're up in the air! Så kan jag serious nej. Charlotte. Ska vi färda en orda stora? Jag föll mig tryckan lite här, men okej. Ska Levi? Safe landing. Nice! Ska Levi? Kan stå i? Ja, nu kan det. Öppna over here. Off. Oh my god, så skid bilen. Hejta vänta shit, give me. Oh. Let me in. Wow. No. Oh, vad playas det? Kom back, Fríði, kom back! Kom back, skål där! Har en drepbrockon. Hey, Johnny.
Det är det jag pratar där. Yeah. Jag går till av. Vad är det? Davy. Vi har spare. Davy. Du, brother. Brian. Jag kör fan människor då. Brian! Men jag... Det var kraft. Monster truck! Fuck, jag kör läckan lanko. Nej, get the bin jag. What the hell? Den krastar. Come on, Fríði. Get inside. Kom. Stay still, man. Whoa! You can do it. What? Brilla med det här också så. What the hell? If I spanker. Let's do this. Stör man in julen nu, va? Skjuta. Wow, vad är bättre än det? Color. Skjuta han. What you doing with yourself? Är det nitros, nej? Nej. Yeah! Kom snart! Yeah. Kom köra förra gelaren. Jag hoppar där. Ha? Kom köra via snart. Förra gelaren. Åh nej. KDST. Okay. What the hell? Ow! What the shit? Nej men, är det kanske? No. Oh, nu det yeah. Hey man. Oh. Ah shit, det kliver så.